Christian. Tjena. Vad fan tog du vägen igår? Jag vet inte fan. Vi skulle ju välta gravstenar vid minneslunden. Va? Nej. Ja, hur som helst. Jag och Johnny tänkte gå och hänga vid kiosken. Ska du hänga på eller? Du, jag vet inte ens vart jag är någonstans. Va? Vad menar du med det? Hallå? Tja, är du vaken? Ja, visst. Är du laddad inför kväll? Bangar vi inte som förra gången? Nej, oroa dig inte för mig, fan. Ja, men vad bra. Jag kanske kan låna pappas skofot. Ja, men... ja, inkommer man alltid, det där ordnar sig. Ja, det är sant. Inkommer man alltid. Men vad gör du nu? Ska vi synas vid Storäken eller någonting? Ja, men det låter bra. Okej, så är vi så. Ha det bra. Jag syns där, hej. Hallå. Hejsan, röstar jag i valet? Tja, ja, jo, självklart. Hejsan, röstar jag i valet? Ah, gratis är gott. Jag tar den här. Sött eller surt? Mm. Jordgubb. Åh. Vad händer? That money in your hand. I say, hey, Joe. Hey, Lamar. Where you going with that money in your hand? Your heart. Lipstick. Well, I'm going to see my woman. You know, I heard she done messed around with some other man. I heard she did. You know, I'm going downtown. I'm going to buy me a blue steel 44. You know, I'm going downtown, and I'm gonna buy me a blue steel 44. I'm gonna catch up with that girl. She won't be messing around on me no more. Förkastar du mig? En garderob? Ja.
är du? Jag är Gud. Vad vill du mig? Jag har alltid haft ett gott öga till dig. Men på snarare tid har du beblandat dig med orent kött. Orent kött? Ja, småtjuvar och gravskändare. Jag skickade till och med min enda son för att föra in dig på rättfärdighetens stig. Men du kastar den heliga skrift, min bok, på honom. Men han kastar den på mig! Gud! Förlåt Gud, jag vet att timmen är sen, men jag hoppas kunna botfärdiga mina synder inför dig. Det var som jag sa i Jeremia 43:17. Herren avskyr syndigt levande. Strävan efter rättfärdighet älskar han. Va? Mother, I'm leaving. I'm proud to go. Please don't start grieving. I love you so. Here in this pocket, over my heart, is the Bible you gave me, a gift as we part. My country needs me. You know that's